Jag är ormen Ka. Och det är jag som bestämmer här i djungeln. Det är jag som härskar. Anna, du får vänta. Jag har inte tid nu, Ka. Anna, jag har ett förslag. Ka, jag har inte tid just nu. Snäll. Anna. Jo, Anna. Ja? Mitt förslag. Ka är ju hon som bestämmer i djungeln. Det är ju lite mer av en huvudroll då. Ja, men nu handlar det ju om Mowgli, en människovalp i djungeln. Det är ju faktiskt om Ka det här handlar. Inte bara, ni är ju flera djur i djungeln. Ja. Jo, jag hör dig. Ja. Men Ka behöver mer plats. Jag ska ta det med regissören. Ja, bra. Det är bra.